tänkte jag be om er uppmärksamhet här. David Svensson heter jag och det är sjätte bolagsstämman för min del som vd för Videum AB. Peter började med att prata om Picha Kucha. Några snabba bilder, kort och koncist uttryckt. Jag tror att jag har tagit den här uppgiften till antingen ett avskräckande exempel eller till en ny trendsätt, får vi se. Jag har bara den bilden. För att sammanfatta Växjö Idécentrum vid VDM AB 2013 så har jag valt att blockera upp detta i 9-10 punkter. Vi har en vision att vi vill vara regionens främsta miljö för kunskaps- och tillväxtföretag. Och det är ganska intressant därför det kommer lite olika studier som pekar ut Växjö arbetsmarknadsregion som Sveriges fjärde starkaste tillväxtregion. Och för att det ska kunna fortsätta vara så och för att kanske till och med kunna aspirera på tredje platsen så krävs det ju tillväxtföretag och kunskapsbaserade sådana. Vi tror att Linnéuniversitetet där kan vara en ganska god tillgång. I synnerhet som man vet att många i näringslivet söker just kvalificerad arbetskraft för framtiden. Och Videum och Videum Science Park vill väldigt gärna vara med och fylla den funktion man kan göra för att skapa den mjuka och hårda infrastrukturen i samklang. Sen något år tillbaka har vi tagit tre värdeord. Möten, energi och kunskap. Genom våra mötesplatser och en sammanhållande byggnation ute hos oss så tycker vi att vi skapar goda möjligheter till fysiska mötesplatser. Vi ger företagen möjligheter att knyta nya kontakter och bilda nya nätverk. Vi försöker ta våra utvecklingsplaner och ambitioner och mål och sätta dem lite framåtriktat. Och därmed så tycker vi att vi får lite energi att göra det lilla extra. I vår miljö handlar det lika mycket om mjuk infrastruktur som hård infrastruktur. Och vi tror väldigt mycket på kunskapsöverföring. Så genom en rad olika arrangemang, aktiviteter, forskarluncher, kunskapsfrukostar med mera så försöker vi ge våra hyresgäster möjlighet att ta till sig ny kunskap. Sen tycker vi att vi håller oss med ganska välutbildad och kompetent arbetskraft generellt. I takt med tiden, ja, VDM sedan något år tillbaka är mångfaldscertifierat Evolve. Vi ser de här frågorna som väldigt viktiga. Och även om vi kanske har en något homogen etnisk sammansättning på jobbet idag så hoppas vi att vi ska förändra det över tid. Vi jobbar med något som heter soft landing allt mer. Det är företag verksamma i en likartad miljö, kan vara en science park i ett annat del av Sverige, en annan del ett annat land. Att de ska kunna komma in och landa hos oss, kortare kontrakt, längre kontrakt. Det är något som kommer allt mer i science park-världen överhuvudtaget. Öppen innovation, det är att man inser någonstans sin begränsning. Att företaget i sig kanske inte har all kunskap och kompetens för att utveckla nya produkter och tjänster. Och genom att bjuda in andra människor att titta på problemställningar så får man nya inspel som man kan ta ett steg ytterligare. Vi bytte grafisk profil och vår styrelse blev digital förra året. Så numera skickar kallelses och underlag med mera till sin platta. Ekonomi och statistik. Ja, man kan ju prata om det. Statistik kan man ju använda på så många olika sätt. Och vi kan väl konstatera att senaste 5 åren så har VDMs omsättning ökat med blygsamma 7%. Och resultat och soliditet har tagit kraftigare kliv. Från mycket låga till låga, kan man väl säga kanske. När det gäller medarbetarna, vi är 23 stycken, så jobbar vi väldigt aktivt för att alla ska ha en god arbetsmiljö, trivas, känna sig uppskattade och ha möjlighet till kompetensutveckling. Och faktum är att vi har ju alltid haft väldigt låga, låg sjukfrånvaro då. Och nu föll ner under 1%. Så nu blev den 0,79% förra året. När jag redovisar de siffrorna så brukar jag säga så samma sak förra året tror jag. Att man får vara sjuk på VDM. För det kan ju lätt misstolkas när det blir så låga siffror. Koncernen hade en koncerngemensam medarbetarenkät förra året. Och vi var väldigt nöjda för vi lyckades förbättra oss. Och jag tycker man ska jämföra sig mot sig själv. Inte mot någon annan. Så vi fick faktiskt ett snittvärde på VDM på 4,0 på en 5-gradig skala. Och det känns väldigt positivt. Sen ska man ju vara ödmjuk för det. Och kanske inse att det är svårt att nå 4,2 om ett par år.
Så det handlar väldigt mycket om att bibehålla goda värden. Tillväxtfokus i parken hade jag som en rubrik här. För 5 år sedan så var nästan 90% av Videos hyresgäster företag med max en anställd. Resterande 10% hade 10 anställda eller fler. Men det har skett en förändring de sista 5 åren, för vi har fått ett nytt segment. Så att idag är 12% av företagen, de har mellan 5 och 10 anställda. Och det är ganska intressant. För det man kan konstatera är att merparten av dem har hela tiden en tillväxtambition. De vill driva sin idé, sitt projekt ytterligare ett hack längre fram. Och det ställer större och större och större krav på oss. Allt ifrån ombyggnationer till följsamhet till att se vad kan vi hjälpa till med när det gäller kopplingar till universiteter, kunskap och relationer. Vi har 2 bolag som sticker ut lite extra. Fortnox, som ni känner till, gör affärssystem, molnbaserat. Och vi har ett relativt nystartat bolag som heter Readly, som levererar en applikation för surfplattor på tidningsabonnemang. Båda de bolagen idag tillsammans sysselsätter en bra bit över 100 personer. Och nu går det fort i den här branschen. Det går ju så fort som man själv inte hinner med. Så bara det här Readly har på 1 år vuxit från 140 kvadrat till 440 kvadrat. Och det tänjer på gränserna för vad man ska kunna klara av i de här sammanhangen. Vi har ett litet bolag som heter Entreprenörsinvest och som för en liten, ska inte säga anonym, men en låg profilnivå hos oss. Men de ägs av Kampradstiftelsen och de har ju som uppdrag att leta upp de här riktigt intressanta affärsidéerna och gå in och satsa. Och de är redan inne och satsade i några av bolagen. Och det är väldigt roligt att ha dem med i den här miljön. Målrapport. Ja, alltså vi hade en utvecklingsplan som kanske mer kändes som en omvärldsanalys eller någon slags uppdatering på status. Vi försökte ta den till ett nytt steg med lite ambitioner och lite mål. Vi gjorde det, den löpte ut nu vid årsskiftet. Vi har lärt oss jättemycket på den. Både sånt som gick bra och sånt som gick mindre bra. Vi hade en måluppfyllelse någonstans mellan 24 av 38 mål eller mellan 40 och 100%. Vi har tagit de lärdomarna med oss in i den nya utvecklingsplanen som styrelsen tog nu vid årsskiftet, som gäller 2014, 15, 16. Och förhoppningen är ju förstås att vi ska bli lite vassare, lite duktigare på att sätta mer träffsäkra mål. Och man kan ju välja att se på det här på 2 sätt. Man kan se det som att glaset är halvtomt. Vi tycker att glaset är halvfullt. Och våga spänna våran båge och hoppas att vi kan komma bättre framåt och staka ut framtiden. I framtiden så hoppas vi att vi kan ha en angöring, ett integrerat kvarter. Vi vill väldigt gärna bygga ihop kvarteret Uppfinnaren. Dels vill vi hoppas att vi får till stånd hus Charlie någon gång och vi hoppas kunna bygga ihop en ren fysisk miljö. Att bygga ihop sån yta kallas ju för biyta. Och när det gäller utveckling av Science Park-området så kallas det för interstruktur. Och vi tror att vi kan få en väldigt tydlig angöring, skapa en väldigt bra fysisk förutsättning för ett bra möte mellan kunder, leverantörer, företagare, studenter, medborgare överhuvudtaget. Om man får en tydlig ingång till hela området på ett bra sätt. Sen är vi ju då en aktiv delägare i företagsfabriken, före detta inkubatorn. Och de trummar på så sakteliga. Under 2013 så hade de 18 företag inne hos sig som tillsammans sysselsatte ungefär 46 personer. Och sen har de något väldigt intressant, de kallar det för retur på investerad skattekrona. Och då har de räknat ut i Inkubators Sverige att en satsad skattekrona i företagsfabriken i Kronoberg ger 3,87 kronor tillbaka till samhället. Avslutningsvis utmaningar, för det är klart det har ju vi också. Stora som små. Ni kunde själva läsa i media här för någon vecka sedan att vår näst största hyresgäst överväger en omlokalisering. På kort sikt, om det blir verklighet, kommer det givetvis vara en tuff utmaning för VDU. Men det skapar samtidigt också nya möjligheter för vad vi ska göra med det som blir kvar däröver. Och det tror jag är viktigt för oss att se möjligheterna framåt för att vi ska kunna fortsätta utveckla både bolaget i sin helhet och Science Parken i sin synnerhet då. Så med det stannar jag.